Du gillar väl att sjunga? Hallå? Hallå, hör du mig? Och nu ska du kolla på Salomon och skratta lite. Varsågod. Jag fattar ingenting. Du får inte. Varsågoda. Varsågod. Har du hänt? Tyst. Det räcker. Sluta. Du får fått med dig va? Va? Här har ni det. Okej, ska vi ta den här? Ja. Aj, dina ringar nu, mamma. Okay. Titta, de är jättefarliga. Oj, rullar. Okej. Innan vi tar. Vad fan var det där? Men då. Men jag kan inte föda barn. Jag vet inte hur det känns. Se bekymrad.